Hej allihopa och välkomna till Utrikessvepet. Jag sitter här med det vanliga gänget. Och idag ska vi prata om bland annat att Finlands president hyllas i USA. Emmanuel Macron har presenterat sitt valprogram. Och så finns det kriminella migranter i Tyskland. Kristoffer Jarn, vad ska vi börja med dig och kriminella migranter i Tyskland? Ja, det har hänt en del nu i spåren av flyktingvågen från Ukraina. Och här kan man ju då tala om flyktingar som kommer verkligen. Så att det, men sen slinker det också med en och annan migrant naturligtvis också, som ofta som har varit i Ukraina och jobbat där och nu vill nu när det har hettat till så sticker de. Det är ofta människor från Afrika, Asien. Sen är det en del som har kommit in då via Vitryssland. Vi vet ju att de har liksom flugit dit en massa människor från när och fjärran för att få in dem i Europa. Men många av de här kommer då till Tyskland och det var en förskräcklig händelse här på en migrantförläggning, en hotellprom i Düsseldorf, tyska Düsseldorf, där en 18-årig ukrainska flykting då, hon våldtogs här för några dagar sedan. Och förövarna, det var dels en 37-åring från Irak och en 26-åring från Nigeria. Och det här är tyska tidningen Bild som skriver det här under veckan som har gått. Och i Bild konstateras då att politikerna, de är mycket upprörda och chockade. Och ja, man kan konstatera, here we go again på något sätt. Alltså Tyskland hade ju jätteproblem med det här då 2015-16 när alla migranterna kom från MENA. Det var våldtäkter, det var alltså man gjorde någon sån här, jag kommer inte ihåg vad de kallar de här så kallade lekarna man hade. Man stängde in kvinnor då, bland en massa av de här unga männen som kom då vapenföra från MENA och ja, förgrep sig på dem helt enkelt. Så att tyskarna borde kanske ha lärt sig, va? De har väl varit lite naiva och så bara tussar de ihop alla nu på. Därför att det här brottet då, våldtäkten, begick som bord på en flodprom som då delvis används som migrantförläggning här i Düsseldorf. Och där på den här promen där vistades då förutom ukrainska flyktingar så var det även migranter med ursprung i andra länder och betalande hotellgäster. Så att det var en riktig mishmash på den här promen. Och de båda våldtäktsmännen då, de ska ha, sägs det, ha haft ukrainska pass. Och polisen håller nog på att utreda hur det kommer sig att de hade ukrainska pass. För det är inte helt vanligt att de har det. Va? Det är ofta då gästarbetare som har kommit och jobbat några år där. Va? Och tyska polisen konstaterar också att man nu kommer att sätta in alla resurser för att förhindra den här typen av brott framöver. Och en tysk polischef, då lokal polischef, han säger att hårda och snabba straff med utvisning som följd är det enda straff denna typ av våldsmän begriper, säger han då till tidningen Bild. Bra. Ja, men eller hur? Ja. Det är snabba ryck och sätta ner foten så. Och Bild skriver då också att gränspolisen längs NATOs och EUs gräns då, mellan Polen och Ukraina framförallt, och allt oftare stöter på män från exempelvis Afrika. Och det här har vi rapporterat om i veckan som gått på Rik, så man kan titta på det inslaget om man vill. Sen har man haft då ett annat ganska uppmärksammat fall, kanske lite lokalt i och för sig, men i Bayern. Och det är då romer från Ukraina som har ställt in med en våldsam protest för att de inte fick ett så bra hotell som de ville. Och ja, man kan skratta eller gråta åt det. Va? Och det här är då någonting som har hänt i bayerska Miesbach heter det. Där blev det bråk enligt tyska myndigheter, då så handlade det om romer från Ukraina som skulle förläggas i en gymnastiksal. Man använder ofta det där och tält och så, man har väl inte hotell längre. Och det här rapporterar en Münchenbaserad tidningen TZ. Exakt vad TZ står för, det vet jag faktiskt inte, men det är en ganska gammal tid. Zeitung förmodligen, Z i alla fall. Ja, eller Abendzeitung eller någonting sånt där. Men det är en tidning som har funnits sedan 60-70-talet i alla fall. Så att, men jag har inte riktigt lyckats få en förklaring om det. Men hur som helst, det är en etablerad tabloid, ska jag säga. Och romerna i alla fall, de ansågs att de hade fått löfte om att bo på ett trestjärnigt hotell åtminstone. Men men det är lite som charterresa. Ja, hade de bokat det på nätet? Ja, de hade bokat det på nätet. Men det blev en gymnastiksal.
Och de här 57 romerna då, de ställde till med ett storbråk. De förstörde bussen som tog dem från München till Miesbach och de trakasserade chauffören då på vägen. Ja, nej, man, det är sorgligt. Man undrar vilken information de här människorna får utanför Europa. Ja, vad det är de ska få när de kommer till Europa. Mm. Ja, de hade uppenbarligen fått ett bra hotell. Ja. Men de här migranterna då från Ukraina, de ville inte stanna i gymnastiksalen när de nu hade fått för sig att de skulle bo på ett trestjärnigt hotell. Va? Så att bussen tog helt enkelt med dem tillbaka till München. Och sen vet jag inte riktigt vad som har hänt, då, men to be continued möjligen. Men just i Miesbach, det här skriver den tyska tidningen, också den lokala Merkur, har i Miesbach så har man tidigare tagit emot då flyktingar eller migranter från Ukraina. Och flertalet har inga ukrainska pass, skriver tidningen. Och då undrar man ju varför. Ja, de här romerna som startade bråket på bussen, de hade inte heller ukrainska pass. Om de hade slängt dem eller vad de hade, det vet man ju inte. Men de hade inga enligt uppgifter. Och på tidigare transporter då så handlade det mycket om migranter från Asien och Afrika som har kommit då till Tyskland från Ukraina. Så nu har vi den här vågen igen. Ja. Alla som kommer in den vägen, säkert många av de här som Lukashenko har köpt in, så att säga, för det är precis vad han har gjort. Han har fått betalt för att flyga in dem för att sen skicka in dem till Europa. Ja, just det. Från Vitryssland. EU från Vitryssland, Belarus. Ukraina då. Exakt. Mm. Så att, det här är never ending story. Nu är det igång igen i Tyskland. Vi får se. Polackerna har ju hanterat det här bättre. Där har man separerat då det som man ser är migranter och det som man ser är verkliga flyktingar. Så att inte, framförallt då kvinnor och barn på ett ställe och de här männen från Asien och Afrika. Ja, det är bra att agera. Kanske Tyskland ska tillsätta en utredning och kolla lite. Och... Ja, alltså de är väl i och för sig ganska formella, tyskarna. Men när de väl sätter ner foten så brukar det gå ganska fort, men de har ju varit otroligt mesiga och det är ju samma sak med hanteringen av Ryssland och att man sätter sig i knät på Putin, och det har nog någonstans i botten att göra med det här stigmat sedan andra världskriget som fortfarande ligger, att alla säger att tyskar de är brutala liksom, och då vill man visa att vi är snälla egentligen. Men jag skulle nog säga att tyskarna, när de väl kommer igång, så är de effektivare än vad svenskarna är i alla fall. Vi får se om de väl kommer igång. Problemet är att så fort, om man kan ana att det finns en möjlighet att komma in i EU, då så kommer ju de här flyktingsmugglarna direkt att börja ordna olika kanaler. De är otroligt företagsamma. Ja, det var ju alltså det som vi såg då till de här flygrutterna till Vitryssland, där han då fick betalt för att ta emot de här för att slänga in dem i. Och det såg vi ju tidigare här i höstas, när man stod vid gränsen och ville in. Så vi får se vad som händer. Men i spåren också av det ryska kriget i Ukraina så har man ju då beslagtagit en hel del rysk egendom. Och nu har man inte gjort just det i norska Narvik. Men tyska tidningen Bild också här rapporterar att den ryskägda lyxjåten Ragnar, den tillhör en oligark som står Putin väldigt nära, också en gammal KGB-officer. Surprise, surprise, var det mycket gamla KGB som leder Ryssland nu. Mm. Och den här lyxjåten, den har slut på drivmedel, men norrmännen vägrar att tanka upp den. Var låg den någonstans? Den ligger i Narvik, i norska Narvik, alltså, och den vill hem, men den kommer inte hem. Och trots att jåten då inte står på någon sanktionslista, så man har inte sagt att den här ska vi lägga beslag på. Men norrmännen, de vägrar att tanka den helt enkelt. Och norrmannen Sven Holmlund heter han. Han är en av Narviks drivmedelsförsäljare. Och han vägrar nu att sälja till ryssarna, och han konstaterar då lite lakoniskt, ja, de kan ro hem. Och här ska vi då se en bild på den här lyxjåten Ragnar som då ska ros hem till Ryssland i alla fall.
Narviks borgmästare då har blivit kontaktad i ärendet. Han heter Rune Eversen och han säger att han förstår att det är en väldigt besvärlig situation, framförallt då för den här besättningen på jåten, för oligarken, han befinner sig väl någon annanstans antagligen. Det är jobbigt för honom att bli kvar i Narvik, men som politiker kan han ingenting göra. Han har inte tillagt att de kan ro hem, men vi får se. Slutet på den här historien är väl inte sagt än. Så att det var ungefär vad jag hade tänkt att prata om. Vem vill köra nu? Ja, jag skulle ta, va? Nej, förlåt, Nick skulle ta. Ja, just det. Precis. Nej, men, det som händer i USA är ju att även då liberaler nu börjar ifrågasätta den liberala världsordningen. Det är väldigt intressant att se med anledning av det som händer då. Nu händer det grejer. Ja, alltså. Precis. Va? Och det är alltså det demokratiskt styrda senaten då. Det är ju, demokraterna är ju vänsterliberaler. De har kallat in olika experter och debattörer för att få underlag till en utrikespolitisk diskussion. USA är ju lite annorlunda än Sverige på det sättet. Så att, till utrikesutskottet har då Anna Applebaum blivit kallad. Hon är historiker och författare, en väldigt känd författare som säljer väldigt stora upplagor i sina samhällsvetenskapliga böcker om internationell politik och så. Så hon blev kallad till utrikesutskottet och fick ge sin bedömning av världsläget då. Och det blev också en artikel då i Atlantic. Och jag tycker den är väldigt intressant, för hon försöker ändå bli ganska konkret i det. Och då säger hon ju som sagt att vi kan inte lita på den gamla idén om en liberal världsordning på internationella institutioner och avtal som ska skydda våra vänner och allierade. Vi behöver en militär strategi baserad på avskräckning som tar hänsyn till den verklighet som gäller när vi har en värld med autokratier, kallar hon det då. Det är ju diktaturer, ett annat ord för det, som använder då militär styrka. Och det är ju en oerhört viktigt att de här godhetsknarkarna börjar inse det, att alla är inte goda i världen. Nej, utan man måste, man måste möta dem med hårda metoder. Och då säger man, vid sidan av militär så måste vi också använda de internationella finanssystemen som vapen då. Att de här sanktionerna nu tycker hon är väldigt bra att de har vidtagits. Hon menar att det här skulle kunna användas mycket mer, att man riktar in sig på alla mellanhänder då, advokater, bankirer, revisorer, fastighetsmäklare, PE-byråer, truster, alltså fonder och investeringsfonder och stiftelser som de här oligarkerna använder som mellanhänder för att hantera sina pengar. Hon vill helt enkelt förstöra denna affärsmodell för de som är rika. Och detta eftersom hon menade då att diktaturer vilar inte bara på våldet, våldsmonopolet då, genom polis och militär. Som Putin och Xi Jinping och Venezuelas diktator och andra. Va? Utan de vilar väldigt mycket på att de kan gömma undan pengar. Att deras enorma miljardtillgångar är det som gör att de känner att de kan bete sig som de gör. Att de är alltid trygga, de kan alltid dra sig undan om det händer någonting. Och det är så, om de känner sig trygga, då tar de ju kanske också större risker. Så hon menar, här ska man klappa till ordentligt. Och till exempel så hade USA en strategi här om att avslöja underrättelseinformationer om hur de ryska trupperna rörde sig på gränsen. Det hörde vi ju ända sedan i julas. Ju. Nu rycker de trupperna fram mot den ukrainska gränsen. Kriget kommer snart, sa ju Biden flera gånger. Hon menar att det ska man också offentliggöra underrättelser om de här oligarkerna och diktaturernas privatekonomi. Att man ska inte ha det som hemlig information så att säga, utan det ska ut till media. Alla i världen ska veta var de har sina pengar. Det är också ett sätt att smutsa ner mellanhänderna eller göra det svårare för dem att dölja vad de håller på med. Så allt skit ska ut i media, menar hon. Och jag tror det är USAs skit också. Ja. Sonens affärer i Ukraina är fortfarande dolda och medierna vägrar att skriva om det. Men så som hon beskriver det, ut med det, offentliggör det, underrättelsetjänsterna kan göra liksom medierapporter som, och det är ju
en form av skvaller, så det kommer ju få stor spridning i medierna. Ja. För pengarna göms i västvärlden. Ja, exakt. Va? För det är ju det som är västvärldens styrka, är just det finansiella systemen, att vi respekterar äganderätten. Och det gör vi ju då även för diktaturer som inte värnar om äganderätten för sin befolkning. Nej, de skinnar man hårt, ja, och plockar av pengar och genom korruption och allt möjligt och lägger i sina egna fickor. Och så flyttar man dem till västvärlden, för där är det ingen annan, eller där respekteras äganderätten. Ja, då. Så att det måste ju vara rätt metod. Alltså, ja. För att ryssarna har ju de har ju inte dragits för att stjäla bolag som människor har satt upp. Det är ju många västerlänningar som har drabbats av detta. Precis. Och Kina har ju konfiskerat västerländska bolag. Jag tycker det är en bra strategi här. Det finns alltid en gräns för att det får inte bli en polisstat i västvärlden heller, så att säga, utan man måste ändå och man är ju inte skyldig förrän man, så att säga, har gjort någonting, så att säga. Så att att titta på en sån strategi tycker jag låter som en mycket bra idé. Och hon har mera idéer, att man måste också bli då offensiv i informationskriget, och hon hänvisar till Radio Free Europe som användes ju under kommunisttiden i östblocket. Så sände ju Amerika radio på olika språken, polska, ukrainska och så vidare, över muren, så att säga, och in i östsidan för att informera medborgarna om vad som händer, så att de kunde ratta in det på vad det nu är för frekvenser man använder. Men kortvåg eller något sånt man satt med på den tiden. Ja, gamla radioapparater kunde den få in det här på bakom muren, så att säga. Och det menar hon, det måste återupptas, och det måste göras oerhört mycket mer sändningar på de språken i de länderna som har diktaturer. Jättebra idé. Ja, hon precis. Och bara varför sådär, har det inte gjorts tidigare, kan man ju undra. Ja, precis. Nej, men vi har på något sätt respekterat de där skitstaterna ju. Men hon säger det finns hundratals begåvade ryska journalister med på, som nu har liksom flyttat från Moskva och som inte passar in i diktatorn Putins medievärld. Va? Varför man anställer man inte dem? Och gör ryska program som sänds in över Ryssland. Och det borde man avsätta mycket mer resurser till, menar hon då. Och jag vet inte, Radio Free Europe, om det gick på försvarsbudgeten i USA. Nej, jag hur vet det var, inte, det... jag kommer inte ihåg. Alltså, det var ju någon av de här CIA eller vad de var bakom ju, det, tror jag. I alla fall kom det därifrån, sen hade det nog vuxit. Ja, man startade väl, alltså det var ju ett sätt, och det var ju propagandakrigföring, kan man ju säga. Ja, precis. Men det var ju bäst info, och det där är ju ganska intressant, därför att just man konstaterar ju då efter murens fall, nu hoppar vi tillbaka lite på Tyskland här, men alltså ett av de få områdena som inte nåddes av då till exempel västtysk tv eller Radio Free Europe, det var kring Dresden i DDR, och där var kommunismen som starkast, och där trodde man fortfarande på det här fortfarande. Man hade inga andra influenser. Nej, precis, precis. I gamla Östtyskland. Alltså. Så att informationskriget på det här sättet, det tycker inte jag heller någon har lyft. Nej. Utan det är ju det här desinformation och fake news på sociala medier man brukar prata om. Men hon pratar ju om att använda mycket gammal media, så att säga, tv och radio, och det är nog så att det är rätt många som förlitar sig på det i länder som är mindre. Men vad är det hon kallar den liberala världsordningen här då? Så är det... Ja, det är det här med att man litar på institutioner. Att liksom FN och alla de här, okay. Att man ska göra upp och man ska öppna gränser. Och man ska handla med varandra. Ja, precis. Och, precis. Att det här med att en annan statsvetare skriver att vi har litat på att Ryssland ska anse det vara så viktigt att bedriva handel, att man inte skulle ta såna här risker att bedriva krig. Ja, utan att handel, det kommer jag ihåg själv. Tyskarna resonerar ju så. Ja, precis. Jag var i en diskussion i en panel med Hans Blix en gång. Han var ju diplomat och så. Och jag frågade honom, vad tror du om Kina? Jo, nej, men när handeln kommer igång där, då kommer ju kineserna också vilja röra sig i världen, och då kommer de att vilja ha demokrati och inflytande över Kina och så.
Det har inte riktigt blivit så. Kineserna kanske vill ha det, men det har inte blivit så. Nej, så att det där, den liberala världsordningen håller inte. Va? Utan, vi i väst måste stå för våra värderingar, försvara dem och sprida dem ut. Och göra det klart för den här statsvetarprofessorn David Henriksson. Han skriver det att väst har varit... givit intryck av att man inte skulle försvara Ukraina. Och det underlättar ju för en diktator som Putin att gå in. Mm. Utan väst måste höja sin tonläge och tala om vilka värderingar man står för. Mm. Och så att de här diktaturerna vet att priset blir väldigt högt om man gör något, så att säga. Och där har ju då väst också, beroende på den här liberala då, att nu ska vi alla komma tillsammans. Mm. Vi är alla likadana. Ja, kumbaya. Och då säger ju diktatorer, oh vad bra, då kan vi gå in och slakta. Ja, just det rimmar lite där, kumbaya, oh vad bra. Just det, precis. Och så att det är ett uppvaknande, och det är roligt att se att en sån här liberal historiker som Anne Applebaum verkligen tänker igenom att nu måste vi gå, det här är ju konservativa värderingar tycker jag, att försvara de västländska värderingarna. Ja. Mot de här andra. Och en tredje idé hon har är ju att skapa ett alternativ till FN, eftersom FN är diktaturernas redskap. Ja, Ryssland sitter ju i säkerhetsrådet och Kina, så det är ju helt FN är ju helt meningslöst nu, men det borde läggas ner. FN borde läggas ner, det går inte att ha det. Utan det som några av oss, jag diskuterade bland annat då på 00-talets början där efter 9-11 och den oroligheten att man borde ha ett demokratiernas förbund. Alltså där man har vissa bestämda kriterier för vad ett land ska uppnå i lagstiftning och så för att komma med. Och de som inte gör det, de får inte komma in. Mm. För nu sitter ju diktaturländer och deras släktingar och andra på fina poster överallt i FN-systemet. Mm. Och så säger man att från svenskt håll, socialdemokratiskt håll, FN är så fint, det är där vi har alla goda värderingar. Och så sitter skurkarna i majoritet. Va? Så att, också här pekar hon just på att det behöver en annan struktur på de internationella institutioner som vi har, som är västerländska och där vi erkänner det här är västerländska värderingar och de står vi för och ni får komma med om ni respekterar dem. Ja, visst. Och inte där kumbaya och nu ska ni få vara med och tycka massa andra grejer. Så att jag tycker, och det framfördes alltså det här budskapet i då utrikesutskottet i senaten där det är då vänstermajoritet. Va? Mm. Och det, alltså jag tycker det budskapet ligger ju långt, om man använder det här, mer åt det konservativa hållet än vad den svenska riksdagsdebatten är idag. Ja. Så att det tycker jag är en intressant iakttagelse. Alla bara blir mer konservativa, verkar det som. Ja. Alla bara liksom, ni hade rätt. Precis, man får backa till. Jo, men det är det. Många erkänner det. Vi hade fel. Vi trodde liksom att Putin och Xi Jinping skulle vara snälla kompisar som ville vara med och leka med oss. Men det, så var det inte, va? Så att, det är ett uppvaknande. Mm. Och en som har varit i USA också är ju Finlands president. Han heter ju Sauli Niinistö. Han blir omvald i Finland med stort stöd, så att säga. Så han är populär i Finland och nu är han också populär i USA. Jaha. Han har ju varit där och varit med i ett antal tv-intervjuer. Och vi ska se 10 sekunders klipp här där han säger lite klarspråk. Are you scared? No, I'm not scared. And Finns are not scared. But surely we are... Fully awake. Fully awake? Yep. Den amerikanska journalisten frågade, är du rädd? För Ryssland? Det är ju det diskussionen handlar om. Ryssland har ju, eller Finland har ju 130 mil lång gräns med Ryssland. Mm. Så de ligger ju pang på Putins närhet. Där. Och då när han är i USA så frågar journalisten om du är scared. Och då säger han, där, nej jag är inte rädd. Finnar är inte rädda. Däremot är vi fullt vakna. Till skillnad från er president hade han kunnat just det. Tillägga det här möjligen då, lite elakt. Men det gjorde han väl inte. Nej, precis. Nej, så de här 10 sekunderna, amerikanerna jublar ju över det där. Liksom. Det är äntligen en världsledare som talar klarspråk och visar vad skåpet ska stå. Ja, det är bra. Mycket bra. Det är bra.
Ja, men ska vi gå över då till Rickard då? Ja, och Frankrike. Jag ska säga någonting kort bara först om presidenten Macron och sen så ska jag prata om Korsika faktiskt. Och Macron då, presidenten, vi nämnde ju här förra gången tror jag att han hade presenterat något principprogram där han skulle debattera med fransmännen. Nu har han presenterat ett mer noggrant program. Och jag tittade lite grann här och jag tyckte att det kändes väldigt alltså, som luftslott, väldigt så här, politiska floskler, det handlar om allt möjligt. Men man har väl lyckats hitta några konkreta saker. Han vill sänka en del skatter. Han vill satsa på kärnkraft och här använder han begreppet rena energier. Som inte innehåller fossila utsläpp då, antar jag. Han vill höja pensionsåldern, minimipensionen, till 65. Oj. För den kan ligga lägre ibland i Frankrike beroende på hur länge man har jobbat och var man jobbar. Och det kommer han inte kunna göra utan motstånd, kan jag säga. Han vill stärka försvaret förstås som överallt i västvärlden just nu. Han vill också behålla fokus på jämlikhetsarbetet mellan män och kvinnor. Så att det är inte ren högerpolitik här utan det är det här mittenliberala. Och jag skulle tro att han har ett ganska starkt stöd bland kvinnor. Jag har faktiskt inte kollat upp det, men jag skulle tro det. Mm. När det gäller problemen med immigration och sociala oroligheter som han pratar mycket om i Frankrike så pratar han här mest om att de ska ha fler poliser och stärka rättsväsendet. Han har förstås mötts av kritik och Madame Pécresse som leder det traditionella högerpartiet Republikanerna, hon säger att det här är en blek kopia av vår politik. Alltså en dålig variant och det är bättre att ni röstar på oss, menar de förstås. Och varför har han inte gjort det här tidigare? Han har ju varit president i 5 år. Ja, men det är väl lite samma syndrom som här i Sverige. Sossarna tar alla de konservativa idéerna och kör som sina nu. I alla fall månaden innan valet. Ja, månaden. De har ju småbörjat lite nu. Redan. Ja, några månader. Ja, just det. Men sen blir det just nu är det valdagen i Finland. I Finland. Jag minns inte, men det är ju snart i april. Ja, det är några veckor kvar. Ja, första omgången, 2 veckor senare i andra. Mm. Och jag, som jag sa, jag tyckte att det saknades trovärdighet och vi får väl se hur det går för honom. Som vi har nämnt tidigare så ligger han ganska bra till och kommer väl kanske att vinna. Vi får se. Jag tänkte fördjupa lite ett annat ämne som vi sällan eller nästan aldrig pratar om i Sverige. Men som kan vara intressant för alla som har nationalistiska tendenser. Och det handlar om regionen och ön Korsika. Och vi har en karta här och då ser vi att ön Korsika då, den ligger ju faktiskt mycket närmare Italien. Än Frankrike. Ligger också nära den italienska ön Sardinien. Och det här är ju en ö som ligger liksom i mitten av allt som har hänt här i Medelhavet. Det har ju alltså koloniserats av greker, kartager, romare, vandaler, östgoter. 1768 så köptes ön av Frankrike. Och då köpte de den av stadsstaten Genua. Och korsikanerna har ett eget språk som kallas korsikanska då. Och det liknar italienska mer än franska. Och det är så pass likt standarditalienskan så att en del menar att det är inte ett eget språk utan det är en variant av italienska. Och det har ju funnits en gammal konflikt som har levt också länge och som vi aldrig pratar om i Sverige. Och det är så att korsikanerna, de vill ha självständighet. Mm. Självstyre. Många korsikaner i alla fall. Det är väl lite kanske som på Nordirland att det finns starka nationalister men det är inte så att alla är nationalister. Nej. Det är som sagt en gammal konflikt. På 70- och 80-talen så var det bombdåd. Man mördade politiska politiker. Och bombdåden riktades då mot franska myndigheter. Deras kontor som fanns på den korsikanska ön. För man ansåg att det är ju så att säga ockupationsmaktens närvaro där. Det finns då en organisation som heter FLNC. Den korsikanska nationella befrielsefronten. Och just nu pratar vi om regionen, det finns ju cirka 20 regioner i Frankrike, så är det så att den president som styr över regionen, han heter Gilles Simeoni, det hör man att det är mer italienska än franska kanske, och han är just nationalist, ett nationalistparti. Och nu nyligen så har det här aktualiserats igen för ett antal demonstrationer som nationalister då har haft, har urartat i upplopp. Mm-hmm. Är värre än de här gula västarna. Så man slår sönder städer liksom, och polisen kommer naturligtvis och försöker hantera det här. Och Macron har då skickat sin inrikesminister som heter Gérald Darmanin. Och det som då är lite märkligt här, eller förvånande kanske, det är att det har dykt upp. Man har fått signaler att Macron då och hans regering
verkar vara beredda att erkänna en större grad av självständighet. Sen vad det skulle vara exakt vet man inte riktigt. Man använder ordet autonomi. Om det ska betyda att man ska bli ett eget land eller att man på något sätt ska ha någon form av mellanstatus är väl osäkert. Men det verkar finnas en viss optimism här nu bland nationalisterna på Korsika om att man ska få en större självständighet. Jag ska också berätta vad de här demonstrationerna handlade om, för det är ganska intressant. De handlade om en fängslad nationalist som heter Ivan Colonna, även det låter mer italienskt än franskt. Han sitter på livstidsstraff på franska fastlandet, men han är ju korsikan, för ett mord då på en tidigare prefekt på Korsika. Och det är intressant, det här mordet skedde 1988 tror jag, så det var ju 30 år sedan, eller om det var 98, osäker plötsligt. Han höll sig undan i 4 år, man visste väl kanske, man misstänkte att det var han. Och man trodde att han hade flytt till Sydamerika. Det visade sig att han gömde sig i de korsikanska bergen. Mm. Och det finns ju, som vi pratade om innan lite grann, där, väldigt vacker storslagen natur på Korsika, mycket berg. Och det var några herdar som nattetid eller efter mörkets inbrott använde infraröd kamera för att kanske hålla reda på sina jätter någonstans. För att se värme då, som plötsligt ser någon figur som rör sig där och tillkallade polis. Och då visade det sig att den här Colonna, jag vet inte om han var skäggig och liksom levde som någon slags vilde där. Men, det är som ett får. Ja, ungefär. Men ganska romantisk historia i alla fall på något sätt. Han har nu utsatts för ett mordförsök i fängelset. Och han sitter ju där som någon slags hjälte då för de nationalisterna. Och då så blev det demonstrationer. Och han ligger fortfarande i koma, så att det är inte helt säkert att han klarar sig. Och till saken hör också att den som försvarade honom, det var den Gilles Simeoni som nu är president i regionen. För han var försvarsadvokat tidigare. Så att det finns ju tydliga sympatier och tydliga kopplingar som man säger. Vi kan också nämna att korsikanerna, det är alltså, de ses traditionellt som hårdföra och ganska brutala. Och man brukar också prata om den korsikanska maffian. Det har alltid funnits en maffia på Korsika. Det har också funnits upplopp i Korsika där korsikanerna har gått ut och demonstrerat mot arabernas närvaro. För det finns ju många magrebiner som man säger då, alltså araber från Nordafrika även på Korsika. Och då har de skrikit arabifara, och det betyder araberna ut ungefär. Så att det är dels demonstrationer, upplopp till stöd för den här fängslade nationalisten då, som någon har försökt mörda. Och sen även oroligheter med de invandrarna araberna. Och nu hade då den här inrikesministern varit där. Och han hade tydligen muntligt lovat, antytt en hel del om självständighet. Och nu kräver man att det ska skrivas ned så att det finns på papper. Den risk man ser här, alltså att fransmännen skulle ge Korsika helt självständighet, det ser jag som helt uteslutet. Ja, det skulle låta väldigt märkligt. Och man nämner ju också då här i Frankrike att det här vore som att öppna Pandoras ask. Mm. Det här kommer ju inte att ta slut. Spanjorerna har ju precis haft det problemet med katalonerna. Exakt. Mm. Och där har det ju varit också, och där finns ju en erkänd politisk legitimitet, och det finns ju i och för sig även då på Korsika. Men i Frankrike så har vi till exempel Bretagne. Som ju har också, precis som Korsika, kom in sent i den franska nationen, har en eget språk, en egen som inte är så stort, men det finns i alla fall. Och sen ute runt om i världen så finns det ett antal departement som också tillhör Frankrike, men som kanske då kan börja kräva självständighet i förhållande till moderlandet, just det, så att säga. Just det. Så att jag tycker det är intressant med de här små öarna som finns runt i Europa, med de här små lokala. Vi har ju också Basken i Spanien till exempel. Vi har Nordirland då, men det kanske är lite annorlunda. Många gånger väl reminiscenser av vad ska vi säga, urfolk, men alltså nästan antika folk. Vi har mycket kelter som, mera iberarna till exempel var kelter, och sen så kom goterna. Nu kom vi in på något helt annat, men det är ju, Basken är ju en rest av dem. Va? Det baskiska språket är väldigt gammalt. Ja, exakt. Va? Vad är korsikanerna? För att det är precis som du säger, det är mycket italienska namn. Bonaparte hette ju Bonaparte egentligen. Just det.
Är de italienare? Nej, deras språk är ju likt italienskan. Mm. Så att det hör man och ser. Men de skulle väl säga att de är korsikaner. Och inget annat. Ja. Och fransmännen kom in sent. Och sen är det också säkert så att Frankrike har ju alltid haft en stark stat. Det är ett centrerat land. Det är mycket fokuserat på Paris. De har sin idé om den starka statsmakten. Så att många regioner har ju ofta känt sig överkörda. Och om man då dessutom har en egen liksom nationalidentitet och ligger ganska långt från Frankrike, då upplever man väl kanske att det där är en slags ockupationsmakt som ska komma hit för oss och tala om hur vi ska prata, hur vi ska skriva, hur vi ska tänka och så vidare. Mm. Så att den korsikanska nationalismen, den lever, den sitter vid makten och den verkar faktiskt göra framsteg. Mm. Mm. Vi får hoppas att det kan ske utan våldsdåd. Just. Ja. Jag kollade faktiskt franska valet 10 april. 10 april, och tack. Andra omgången 24, om det blir en andra. Och sen är parlamentsval i juni. Just det. Oh, det ska vi hålla utkik på. Ja. Mm. Ja, vi ska till och med eventuellt åka ner och bevaka. Ja. Gud, spännande. Vi får se. Ja, spännande. Mm. Ja, då kan vi väl avrunda på den noten. Tack så jättemycket, mina herrar. Tack, Emil. Tack, och tack allihopa för att ni tittade på Utrikessvepet.